Då så såg jag sprit, jag såg alla spelare, många som drack, och jag blev så här: wow, shit. Och du vet, de hade så kul. Från början det var stela, alla var stela som fan, som oftast man är i Sverige och Finland när man inte dricker. Lyssna på Fyllepodden med Martin Mutumba och mig, Musa Hasselvall. Finns där poddar finns.